Ja, hörni, som sagt, varmt välkomna. Spännande som ett kvitto på att vi har någonting intressant att erbjuda. Världens längsta fråga. Jätte, och kanske svåraste också. Världens längsta fråga. Och kanske svåraste också. Vad behöver vi samverka kring regionalt för att bredda deltagandet i konst och kultur för barn och unga i hela länet? Kulturgarantin. Slöjd. Det hann inte vi prata om. Ja, man måste ju vara... Vi har ju en politisk fråga såklart. Men man kan... Konstnärer. Regionen har ju förstås ett regionalt uppdrag. Men vi behöver ju hitta kanalerna emellan. Och vi behöver tänka tillsammans. Möjligheten att faktiskt träffas och... Tillsammans kan bidra till en... Men alla möjliga olika typer av mötesplatser. Och 1% kulturstöd. Den här 1%. Att påbörja en resa liksom. Och det finns ingenting. Eller? Och att det har varit jättebetydelsefullt. Det pågår ett kulturliv, såklart, i den här växande staden. Ett flöde. Ja, på något sätt så. Det är de här delarna. Alltså liksom att det är ett väldigt bra initiativ eftersom... Det pågår ett kulturliv, såklart, i den här möjligheten växande staden. Ett flöde. Framförallt scener, men alla möjliga olika typer av mötesplatser. Det är ett unikt läge också, som vi vet så... Det finns ingenting. Eller? Ha en fysisk struktur som underlättar mänsklig interaktion. Kör bara gör. Regionen har ju förstås ett regionalt uppdrag, men vi behöver hitta kanalerna. Nu står jag lite i vägen. Och då är det ju jävligt spännande som ett kvitto på att vi har något att erbjuda. Det pågår ett kultur... Ja, man måste ju vara... Vi har ju en politisk fråga såklart. Värdet av det. Men man kan... Hembygd förändras. Vad händer hos mig i det? Vad behöver vi samverka kring regionalt för att bredda deltagandet i konst och kultur för barn och unga i hela länet? Jag tror att vi måste bli bättre på det. Världens längsta fråga. Och kanske svåraste också. Vad behöver vi samverka kring regionalt för att bredda deltagandet i konst och kultur för barn och unga i hela länet? Kulturgarantin, tycker jag. Det hann inte vi prata om. Vad behöver vi samverka kring regionalt för att bredda deltagandet i konst och kultur för barn och unga i hela länet? Regionen har ju förstås ett regionalt uppdrag, men vi behöver ju hitta kanalerna emellan. Och vi behöver tänka tillsammans. Som jag tror gynnar möjligheter. Hur känner jag när min hembygd förändras? Vad händer hos mig i det? Alla möjliga olika typer av mötesplatser. Och 1%. Den här 1%. Man påbörjar en resa liksom oss själva tillsammans. Och att det som känns fett nice. Ja, men träffa folk som faktiskt jobbar i fältet som konstnärer. Självsekonomi. Alltså liksom att det är ett väldigt bra initiativ eftersom... Men räcker det för att vi ska bli lyckliga? 50, som väl alla känner till. Vi människor av idag vill ju gärna leva i samhällen och på platser som även berikar vår mer fria del av livet. Och inte bara sånt som erbjuds och styrs av marknadskrafterna. Självsekonomi. Och det finns ingenting. Eller? Ha en fysisk struktur som underlättar mänsklig interaktion. Kör bara gör. Vi kan ju inte vänta på att allt är klart, utan det som redan finns. Och då är det ju jättespännande som ett kvitto på att vi har någonting intressant att erbjuda. Det pågår ett kulturliv, såklart, i den här växande staden. Ett flöde. Hur känner jag när min hembygd förändras? Vad händer hos mig i det? Och att det har varit jättebetydelsefullt att träffa folk som faktiskt jobbar i fältet som på något sätt så. Region?
vargfältet som ja, på något sätt så. Kulturgarantin tycker jag, det har ni inte pratat om.